Men sen var det här med söndag. Ja, mina föräldrar omkom ju i en bilolycka. Ja, det är tragiskt att det. Tänk om man kunde få lite ledigt till begravningen. Nej, nej, vänta nu. Söndagar, då ligger Hansson med min fru. Det vet Hansson. Det går inte. Jo. Nej. Men då vill jag nog gå på begravningen i alla fall. Det är ju katastrof. Nej, det går inte för sig. Nej, men Rickardsson. Stefansson, kom inte. Lämna inte sticket. Du måste ligga med din fru, Rickardsson. Ja. Men jag kan inte göra det själv. Jag har inte. Hovmästaren! Hovmästaren! Hovmästaren? Vad är hovmästaren på söndag? Nej, men ska vi säga 7000 då? 8000! 9,5! Tänk om den haggan vill ligga med mig då? Är det ingen här som vill ligga med min fru? Då måste jag ju... Åh, fy fan! Åh, fy fan, vad äckligt!